Mia, eller Marre, som hon även kallas, har alltid varit viljestark och lite av en rebell. Så när hon träffade Krille blev det ju direkt en perfect match. En söt liten spottfåne som växte upp och skaffade tatuering, stora muskler och lärde sig coola partytrick. Och när de tog steget att bilda familj kunde alla även se vilka fina föräldrar de växte till. Dagen till ära så har vi varit ute och träffat brudparets nära och kära för att se om de har några visdomsord att dela med sig av. Ja, har vi det? Att aldrig sluta prata med varandra. Att säga det man tänker på och vara tydlig. Även om man har levt ihop länge så kan man faktiskt inte läsa tankar. Det här med kärlek får ni nog fråga någon annan. Mm. Vi behöver inte ha rättvisa i vem som diskar, vem som tvättar och vem som... Utan tillåt att den ena gör mycket och den andra gör lite ibland. Och så jämnar det ut sig med tid. Vem av mamma och pappa är bäst på att städa? Mm. Mamma. Är hon det? Mm. Brukar pappa städa ibland? Mm. Typ. Ibland. Inte så ofta. Mm. Vem är bäst på att laga mat? Jag tycker båda två är lika bra. Ja, tycker jag. Vem pratar mest i telefon? Pappa. Eller? Men pappa har i alla fall telefon mest. Alltså, han spelar på sin telefon nästan i varje timme. Vem gör bäst frukost då, mamma och pappa? Alltså, de gör inte frukosten, utan de åker och handlar. Mm. Eller pappa åker alltid och handlar på morgonen. Mm. Ja, pappa, han brukar alltid handla på Cityglass. Ja. Christian kom hem här och hade Mia med sig med en cigarett i handen. Och rökte. Det kommer inte jag ihåg faktiskt. Ja, det kommer jag ihåg. Han var så snäll och rar och pigg och glad och optimistisk och ja, jättegullig. Mm. Jätterar verkligen. Så jag tänkte, där gjorde Mia ett klipp. Välj ut ord som ni tycker beskriver Krille. Ja, oekonomiskt, dum och elak. Och ställer inte upp, supportar inte. Hur skulle du beskriva Krille idag? Ja, men så det är ju en sån här kriminell med guldkedjor och hemsk. Cool och tuff och stora muskler och tatueringar och... Hur skulle ni beskriva Mia idag då? Jo, nej. Ja. En fjant. Hon sjunger bra, ja. Deras förhållande då, om skulle ni beskriva det? Mm, jag tänker med en husvagn. Husvagn, precis vad jag tänkte. Husvagn, vin, ostbågar, choklad. Som verkligen njuter av livet. Varför vill man gifta sig? För att man älskar. Tror du Mia och Krille älskar varandra? Mm. Mm. Annars hade de inte velat gifta sig. Nej. Om du får välja mellan att liksom dricka öl hela dagen eller springa 4,5 mil och simma, vad känns liksom bäst då? 3, 2, 1, kör! Jag önskar dem lycka till med sitt framtida liv, med sina barn och med sin hund från Rumänien.
Hej! Vi vill säga ett stort grattis och både jag och Emma är helt övertygade om att ert äktenskap kommer att bli helt underbart. Och återigen ett stort grattis på bröllopsdagen. Alltså, jag önskar er all lycka i framtiden och jag vet att ni kommer lyckas och bevara er kärlek. Och jag tycker så mycket om att vara tillsammans med er. Många kramar, pussar, lycka till. Så här.